Men vänta lite. Är det ingen som har märkt att Momo också är borta? Åh nej. Jag visste att det bara var en tidsfråga. Appa, är det Momo? Momo, jag kommer lille kompis. Socka, Appa har inte ätit Momo. Han är antagligen med Ain. Det är precis vad Appa vill att ni ska tro. Ut ur Appas mun nu, Socka. Vi har verkligen problem här. Ang är försvunnen och kometen är bara 2 dagar härifrån. Vad ska vi göra, Socka?